sei voi che trovo. Sigla! Sigla! Pietra! Adolf, what do you mean? Rebecca. Ska du gå nu, är du färdig? Oj, den är för stor. Kom. Är mamma fin? Ta den ur kassan. Ska du byta igen? Det är mammas. Tack. Där är din. Jag måste gå. Ja, ja. Jag har inte tittat på här. Vet du vad min telefon är? Hämtar jag. Ska vi gå allihopa? Han ska till skolan. Ja, dina nycklar. Hej då, Fabian. Pappi. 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 Kom, ska vi gå hem, du och jag. Du måste trycka hårdare. Det är inte det att den inte funkar.